to the noobs. Okej, så idag hade vi tänkt att köra denna Skyblock Survival. Och det här är fjärde försöket. Jag har failat alla andra gånger. Pontus, vad gör du? Jag hugger ner. Ja, just det. Ah, jag, bara, nej, hallå, jag vill ha all dirt så att jag kan bygga runt. Ja, men jag har just det. Inte all in ska jag komma först då. Ja, precis. Han bara... Generator. Där fick du lite... Okej. Då börjar vi på min cobblestone nu. Ni rör mig inte nu. För då, nej, ingen då rör rompallan. Alltså, det var inte... Du skyllde. Martin, rörde du mig? Ja, jag råkade. Du gjorde det igen! Jag var med mer dört. Ja, men... Det är två block, Linus. Ja. Det funkar inte med bara två block upp. Man måste ha tre block upp. Så, nu här. Ja, tackar. Kan jag få mer dirt? Den där. Har ingen mer dirt. Vi har inte så mycket eftersom vi skulle göra en två hög. Och förresten, när jag testade det där med Infinity Water, men det funkar inte. Jag behöver också mer dirt. Alltså, vi har inte här än. Där. Okej, ingen får hugga ner löven för att saplings blir fler. Ja, vänta, jag satt lite dört onödigt här. Hörru, du kan få lite trä av mig om du behöver. Det där var nära. Att jag ramlar ner. Men du saplings. Vänta. Vill ha er. Kom till mig. Ja, där kommer. Det kommer. Där kommer till. Med saplings. Jag har också en. Jakob, ta min. Sådär. Ställer jag mig här. Martin, jag lägger den. Jag tar saplings. Den där. Nej! Yes. Fan, inget annat att göra. Här får du en. Jag behöver ingen mer dirt. Okej. Okay. Jag ramlade ner och jag hade saplings. Jakob, flytta på dig. Men Jakob. Vänta Linus, alltså. Någon är ju sabbat den. Ja, vem gjorde det? Martin! Nej, det var inte jag. Jo, det var du, Martin. Det var inte jag, jag lovar. Det var inte jag. Du slog sönder det där. Nej, men alltså, jag slog sönder det, inte det. Ja, klart. Jo, du slog sönder det här. Den här det var sönder. Ja, jag vet, men det var inte jag som slog sönder det. Jo, och vi har en sabbling. Alltså, det var inte jag. Jag stod precis bakom dig, Martin. Jag stod bakom dig faktiskt. Okej, Martin, hur hade du tänkt göra din infinite water source med en bukt av water? Men det funkar inte, jag har redan testat. Hallå, ja, det är det jag sa, det går inte. Pontus, kan jag få trä? Sapling! Kolla, sapling! Alltså, varför ligger inte på kistan på en gång? Jag gjorde det med saplingen. Ja, men var det inte fårig här? I förut? Jag vet, men det här är inte riktigt samma. Nej, det här är den gamla variationen. Ja. Det är mycket coolare. Nej. Okej. Jo, den är lite coolare. Vilken av dem är coolare? Den gamla. Ja, funkar den nu. Det är klassik. Fan. Kan ni flytta? Mm. Okej, Martin, snart får du börja ett brobygge. Just det, jag är brobyggaren. Försiktigt med sanden där borta. Kan jag få lite av den där kobbel? Jag har bara två. Jaha, men du har ju hackat mer än två. Pontus. Okej, säg till när jag ska börja mitt brobygge. Medan så väntar jag på att den här växer. Väx! Jag spanar i vattnet, Jakob. Hur för dig? Like jag byggde den. Martin, det där kändes som lite fail, eller var det meningen? Det var meningen, för jag har inga hand. Alltså, varför har ni kistan här? Martin, sluta dö! Nej, det är kul att dö. Vänta, jag ska bara ta alla som vi gör då. Pontus! Jag spånade i vattnet. Alltså, ja, det gör man! Alltså, men, sluta dö! Nej, kan vi? Alla så kolla på mig när jag håller på att hacka. Men någon behöver ta alla saker som ligger i kästen medan jag... Alla stirrar på Jakob. Jag har big axe.
Du smakar på den eller? Jakob, kan du ta hand om den? Gärna, kan jag få den så kan jag äta upp den. Okej, här, smaka. Här, kastar den i din mun. Nej, du kastar den inte. Ta hand om de här medan jag flyttar kästen. Det alltså, gick inte att äta. Det var ett litet objekt som är helt omöjligt för munnen att tugga sönder. Det går inte alls att äta. Lugnare. Oh shit! Vad svårt det kommer bli att ta upp kästen utan att den faller i lavan. Men vi kan göra en ny om den råkar ramla ner. Ja. Så, det borde gå att ta upp vattnet därifrån. Då kunde vi göra ingen båt. Ja, alltså vart har vi hinken? Här, jag har den. Ja, ta upp lavan då. Okej. Så, nu. Vad ska jag göra? Jag ska gräva mig själv. Ta upp lådan, Linus. Shit. Ja, men mamma pratar med mig. Ska vi göra så? Nej, Linus, jag tror du tog upp den. Nej, jag tog inte upp den. Martin, sluta dränka dig själv. Vad fan tog den vägen då? Kolla i din inventory. Vad? Nej, ingen låda. Men vad fan tog den vägen? Men vi kan göra en ny låda. Kolla om du har den då, Pontus. Ja, jag fick den. Jag vet inte hur jag fick det. Men Linus! Du försökte ju dränka dig själv. Jag vet, det var meningen. Dränk inte. Jag vill. Martin är självmordsbelägen. Okej. Och vänta, lavan. Okej, nu. Slå mig. Du sa slå mig. Jag sa inte slå mig. Alltså, det är rätt störande när ni hoppar runt här. Nej, okej. Det ska jag göra. Alltså, vad gör du? Jag ska hoppa brinna mig från klippstupet. Klippstupet? Oj, jag hade inga i väskan. Men... Hallå, om man kunde spåna får, då skulle vi egentligen ha gjort sängar och få... Skulle jag gjort sängar av fåren? Men alltså, Linus, vad fan? Flytta! Alltså, vi måste... Ja, men ni behöver inte liksom simma emot här. Vi måste verkligen fixa till där. Och kan ni sluta? Ja, nu hör jag. Det här kommer bli mycket lättare när vi bygger... Alltså, när vi kan använda mycket mer sån där kobbel. Ja, men om ni slutar hoppa runt här typ på mig och sånt där, då kanske det går lite fortare. Jag går bara hoppa runt. Ingen får vara nära den där. Vi måste vara med två block ifrån Jakob. Jag spanar där i. Ja, men sluta döda dig ifrån då. Fan, jag ramlade. Ja, vi märkte det. Jo, den här gången ramlade jag faktiskt. Där ramlar du igen. Såg det ut som, nej. Det var bara kom. Martin, jag bestämmer över dig att du ska se ledsen ut. Se ledsen ut. Linus är bättre än du på att se ledsen ut, Martin. Varför? Du har limeögon, vet du det? Jag? Ja. De matchar min tröja. Nej, okej, det gör de. Men bara där i mitten. Ja. Det är meningen. Aj, yeah. Jag slog dig i ögat. Jag är dum i huvudet. Jag har faktiskt en diamond pickaxe på mig. Nej, jag ska jag. Jag slog dig faktiskt i ögat. Vänta, nu har det hänt om min hörlur. Okej, här. Nu är jag 26. Det är Martin. Vem som ska bygga här? Ta det. Han ska bygga. Han har faktiskt ett namn. Så. Pontus då. Det är nu fanns diamonds här under. Hej. Någon som har bone meal. Någon som har lyckats hitta en skeleton. Nej. Oj, ursäkta. Martin, sluta döda dig själv. Jag ramlar. Martin, nu får inte du vara nära kanten. Om du kommer nära kanten slår vi dig ner i kanten. Jag är nära kanten nu. Jag bryr dig inte. Hallå Pontus, du har ju en massa cobblestone. Vi börjar inte bygga på bron. Ah, jag visste inte det. Nej, men vi gör det imorgon för att annars kommer det spåna massa monster.
svärd då. Pontus. Förlåt. Jag går och kollar med en stoppbetar. Ska jag göra ett svärd? Och ni ska göra ett svärd. Okej, okay, då gör jag det. Okej, okay, då börjar jag bygga. Okej, okay, ingen får putta mig nu. Om du skulle ha gjort en av ett block så sparar vi mer material. Ja, men det är snyggare med två. Ja, men det här ska egentligen inte vara snyggt. Det är säkrare om det är två. Nu har jag ännu mer cobblestone. Martin, kolla på mig. Pontus, här, jag kastar. Pontus. Det ligger material där. Det tog precis slut. Oj, förlåt. Jag hoppade i lavan. Martin, sluta ta självmord. Jag tänkte hoppa i lavan sen inte jag... Martin, det är asdrygt när du tar självmord. Ja, och nu ramlade en sån här cobblestone ner i lavan bara för det. Lite, Martin. Det här börjar gå riktigt bra nu. Jag har fått ett rasande tempo. Japp. Har du någon cobblestone till Pontus? Hallå, ska inte den här vara ett block högre? Ett block upp alltså. Sen ska den där vara. För då brukar det växa lite bättre. Pontus! Pontus! Tack. Tack. Skryt lagom. Jag skojar. Vem snackar du med? Dig. Mig? Ja, jag bara skryt lagom för jag ger honom ett block med kobbel. Ja, så, men... Aj, aj, jag ska komma, aj. Varför? Varför? Du sa skryt lagom. Ja, men jag skojar. Det var inget kul skoj. Jag är faktiskt väldigt känslig. Jag skojar. Kubhuvudet är känsligt. Jag föredrar faktiskt att det kallas Rubiks kub. Ja, eller hur, Martin? Rubiks kub. Förlåt. Martin, det finns en viktig detalj som du kanske har missat. Och det är att vi bara skämtar. Ja, men jag kommer snart tillbaka. Nej, kolla! Han står i koma nu. Vi dödar honom. Ska du då? Nej, då kommer han att vara. Nej, för då kommer han komma hit och glida. Han är koma killen. Ska jag sönder isen? Här. Alltså, jag måste snart dra för att det är mat. Vad ska du dra för att det är mat? Kan du väl äta lite senare? Och nu ska jag få kobbel. Snart tror jag. Ja, du kan äta och sen kan du... Vi kan köra medan du äter. Eller vad ska jag göra? Jag kastar den hit då. Middagen. Efter honom! Var det all? Ja. Eller? Nej, Martin! Vad? Bort ifrån Pontus då. Jag ska bygga. Jo, det var, han gjorde mitt jobb igår. Ja, och? Har du problem med det? Ja, det har jag. Behåll dem för dig själv. Nej, tycker jag inte. Ja, mask. Linus, du springer så fort att det kommer upp sten nu ur saken. Ja, det gjorde för dig nu. Jag är just en bolt i Minecraft-version.
Martin, sluta göra Pontus jobb. Jag vill stå bara här. Och räkna stjärnorna. Slår du mig? Ja, för du slog mig. Hörni, akta er. Alltså, ni har ju sönder den här. Ja, nu får vi vänta ännu längre. Smidigt, Martin. Bra gjort. Varför ska jag mörda er båda två? Hehehe. Jag brinner hur, men. Men du gör det. Ja. Nu fortsätter vi med ett slagsmål, Linus. Martin, sluta! Du kan träffa säplingen. Ja, eller hur? Ni hade sönder den förra gången. Nyss när ni syns. Nu puttas du, Linus. Jävla Martin. Hörrni, trädet måste växa för att vi behöver verkligen charcoal. Ja. Här, jag har mer material. Martin, sluta stämma. Men du ser inte på mig. Men jag skulle bara gå. Bara gå, precis vid det tillfället när han kastade ut. Jag såg inte vad han gjorde. Och än en gång, Martin, så skämtade jag bara. Alltså, det låter inte så på det, bara så du vet. That's the point. Det kallas sarkasmen, Martin. Ja. Vad har du sagt? Alltså, Linus, varför går du på mig hela tiden? Jag vill döda dig. Hallå? Jag höll en shift, du kunde jag trilla ner. Ramlar du? Ja, men det går. Ibland är det en bugg. The soldiers. The soldiers. Vem är det som sjunger? Gud, den låten är bra. Vem sjunger den dåliga Ulrik Bönter-låten? Min pappa. Den är dålig. Jag vet. Jag sa, tycker du den är bra? Den är skitbra. Zombie. Hjälp mig, spindeln. Hjälp mig. Jag visste att det skulle börja spåna monster. Ja, det är du. Ja, alltså. Jag går idag då. Pontus, vill du här ha mer material? Ska vi ta bort kolen? Kanske... Vi tar bort kolen så bara det kommer förbi. Ja, gör det. Jag skojade bara. Jo, gör det! Kom igen! Det är för taskigt. Vänta, jag kommer snart tillbaka. Ja, han är i koma nu. Bra. Han är i koma. Hej, koma. Hör ni vad tyst det blev nu?